Hej! I denna videon så vill jag gå igenom konceptet generics inuti Java och hur vi kan använda oss av generics för att anpassa våra klasser att fungera i olika sammanhang så att säga. När vi använder oss av datatyper som int och float och så vidare, då vet vi ju att det bara kan hålla det här värdet. Men med generics så tillåter vi att samma logik som vi skriver kan fungera på flera olika typer. Och våra program blir lite mer flexibla på det sättet. Så vi har använt oss av generics en del redan tidigare när vi skapade ArrayLists. Och när vi skapade ArrayLists så inom två stycken krokodilmunnar så fick vi säga vilken typ som den här ArrayListen ska kunna hålla. Och sedan kan vi göra all logiken på det som den håller. Men just den här att när vi skapar en ArrayList och så kan vi specificera typen, det är för att ArrayList använder sig av generics. Och vi ska titta och se hur vi kan skapa lite egna sådana här generics i den här videon. Så jag har skapat en ny klass här som jag döper till klasser och generics. Och i den här klassen så vill jag använda mig av en ny klass som ska skriva ut någon data. Så jag skapar en ny klass här som jag döper till skrivare. Och i den här klassen så vill jag skriva ut någonting. Så då säger i normala fall kanske vi säger string, skriv ut detta. Det är kanske så vi gör. Och sedan så kanske vi har någon funktion som sätter det som vi ska skriva ut. Så vi säger med en konstruktor, skrivare. Så. Och här så säger vi att skriva ut this.skriva ut är lika med skriva ut. Det här har vi ju jobbat med tidigare när vi skapade konstruktorer. Kan ni kolla i den videon om ni tycker att det här ser konstigt ut. Och här måste vi specificera string igen. Så här sätter vi värdet till det som ska skrivas ut. Och sedan så kanske vi vill ha en funktion som skriver ut det. Så vi säger public void skriv ut. Och det vi vill skriva ut det är variablen så här då. Och då använder vi oss av system.out.print skriv ut detta. Så det här funkar ju bra för en string-variabel. Men tänk att vi kanske vill skriva ut någon annan typ av variabel. Vi vill skriva ut en int eller en float. Då kommer inte det här. Det kommer funka eftersom system.out.print fungerar i många olika sammanhang. Men låt oss säga att vi vill skriva ut en hund. Det kommer inte funka för system.out.print vet inte hur man skriver ut en hund till exempel. Så på det sättet så fungerar inte string. Då behöver vi använda oss av generics. Och istället för att specificera en string här uppe så kan vi tillåta generics genom att använda oss av krokodilmunnar, brukar kalla dem för, eller diamanter här uppe. Och här så kan vi säga att vi vill ha generics. Och då brukar man använda sig av ordet T, men man kan skriva vad man vill. Och här inne sen, istället för att använda en string, så säger vi T. Och T står för type, vilket innebär vilken typ som helst egentligen. För så här är det i Java att det finns en grundläggande typ för alla objekt. Och det är en typ som heter, jag ska visa den här. Det är en typ som heter object. Och object är en typ som alla andra typer ärver av. Vilket innebär att alla typer som vi känner till är av typen object. Men T, det kan man säga är en odefinierad typ som vi kan använda oss av i flera olika sammanband. Så om man nu säger T, skriv ut detta. Då vill vi här också säga T och skriv ut detta. Så jag ändrar, istället för att vara specifik och säga att det är en string, så vill jag istället att det här ska vara en generell typ, en generic. Och därefter behöver vi egentligen inte ändra någonting mera, utan nu kan vi titta på klasser och objekt. Och om vi nu vill så kan vi skapa en ny skrivare. Så vi säger skrivare. Och här säger vi vilken
typ som skrivaren ska använda sig av. Men här kan vi inte använda oss av int. För då får vi ett litet problem som säger typens argument, alltså det jag skickar in här, kan inte vara av en primitiv typ. Och då har jag en liten bild som visar detta. Att inuti Java så har vi de här inbyggda primitiva datatyperna som finns. Men de här primitiva datatyperna, de kan vi inte använda oss när vi använder oss av generics. Då måste vi istället använda oss av de här wrapper classes som finns här, deras namn. Och de är samma sak, fast wrapper classerna förklarar lite för generics hur de ska bete sig. Det är därför det funkar. Men primitiva datatyper kan vi inte använda för generics. Vi kan också se en sak som jag vill bara poängtera här. Vi ser att string inte finns bland de primitiva datatyperna. Det är för att string är av typen object. Men låt oss hoppa över igen. Vi behöver använda dem här till höger när vi skapar generics. Så i det här fallet där det står int, om vi nu vill att det ska vara nummer, så måste vi använda oss av integer. Därefter så ger vi objektet som vi skapar här ett namn. Och sedan sätter vi detta till att vara en ny skrivare. Och här kan vi då ge den här skrivaren ett nummer. Och nu kan vi använda skrivaren. Och sen skriv ut detta. För att skriva ut. Har jag skrivit rätta då? Skriv ut vill jag ha. Där skriver jag ut variablen för att den är publik. Då gick vi in i public private. Vi kanske vill att den ska vara private istället. För då råkar vi inte skriva ut fel. Skrivare.skriv ut. Så nu om jag kör. Det är alltså det public och private som jag pratat om lite innan. In action. Så nu kör vi vårt projekt. Och så ser vi att 200 skrivs ut. För det är det som vi har skickat in till skrivaren. Men det fina med den här skrivaren nu. Det är att vi också kan använda denna för att till exempel skriva ut en bil. Så om vi skapar en ny. Eller en buss. Vi skapar en ny buss. Och så döper vi den till B1. Och så sätter vi den till att vara en ny buss. Ja, vad vill du ha? Du vill ha en Honda här och du vill ha en hastighet och du vill ha en färg och sedan så är fordonet inte igång. Så nu skapar jag en ny buss här och om jag nu vill så kan jag skapa en skrivare som är av typen buss. Och det här hade inte fungerat om vi inte hade använt oss av generics. Sen sätter vi den här bussen till att vara en bussskrivare. Lika med en new skrivare. Och här så säger vi nu B1. För det är det objektet som vi vill skriva ut. Vi kommer kunna skriva ut det här objektet, men vi kommer inte få de här värdena för att då måste vi berätta för skrivaren om det är en buss, type of buss, då ska vi skriva ut. Men vi kan se nu hur det här fungerar genom att använda oss av busskrivare och sedan köra koden skriva ut. Och så kör vi det här projektet. Och då kan vi se att bussens objekt skrivs faktiskt ut och dess minnesplats, alltså var den ligger i datorns minnes, skrivs också ut. Så vi kan använda oss av den här skrivaren som vi har skapat och så kan vi faktiskt skriva ut en buss utan att vi får direkt ett fel. Vi får lite ologisk data, men det är för att vi inte har berättat för skrivaren hur den ska handskas med en buss. Men den tillåter oss att skriva ut en buss. Och detta här är lite syftet med generics, att vara mer generella. Så då kan man skriva logik på ett ställe som man kan använda i flera olika sammanband. Så jag tror det var det hela med generics. Just det. Det finns en video som jag måste rekommendera ifrån Coding with John. Som går igenom på lite längre tid vad generics är. Och jag måste säga att han gör det nog på ett bättre sätt än vad jag gör. Så jag skulle rekommendera honom. Titta gärna på denna också. Och jobba lite med detta själva för att förstå det bättre. Okej, tack så mycket. Hej då.